Vad är avlat och varför kan vi erhålla det under Sankt Josefs år? Vilken nytta, vilka välsignelser ger Gud till oss genom sin kyrka i den helige Josefs år? Stanna kvar och lyssna. Kära bröder och systrar, under jubelåren i kyrkan brukar särskilda avlater utlysas, och även i år på den helige Josefs år har den helige fadern genom det så kallade apostoliska penitentiariet som ansvarar för detta, underskrivet av dess huvudansvarige kardinal Mauro Piacenza, givit ut regler i vilka situationer vi kan erhålla fullständig avlat. Allmänt det här med avlat, protestanter och ortodoxa accepterar inte det. Och efter andra Vatikankonciliet i nutid finns det många i kyrkan, även bland prästerna ibland tyvärr. Och därefter så får det också sina konsekvenser hos våra troende som har gått i katekes, och det har inte emfasiserats. Och man förstår inte ibland det här med avlat och tänker att det här är medeltida indulgentium. Och sen när vi går i skolan i Sverige, då får vi ju lära oss att avlatshandel och alla tror när de hör avlat, det var faktiskt något limiterat bara till tysktalande områden. Under några årtionden i kyrkan fanns detta missbruk med avlatshandel för att stödja bygget av Sankt Peterskyrkan. Tyvärr, men kyrkan har backat från det, rent fått sig från det. Och det har inte så mycket med äkta avlat att göra. Kyrkan lär oss. Det säger alla kyrkofäder, det säger koncilierna. Konciliet i Lyon, i Florens, Trident. Andra Vatikankonciliet bekräftar att vi får syndernas förlåtelse i bikten. Bikten är viktigast, den är otroligt viktig. Och det är tyvärr också ett försummat sakrament för många katoliker idag. Men konsekvenserna av våra synder, vi kan ha sårat någon. Vi kan ha inte betalat tillbaka pengar. Det finns någonting som finns kvar. Vi kanske har sårat våra barn till exempel, och de bär på ett trauma. Och det kommer kanske behövas på något sätt renas. Vi kommer ha ett timligt straff, antingen genom olika situationer här på jorden, också genom frivillig botgöring, eller genom att vi går till skärselden. Skärselden är en realitet som kyrkan bekänner. Vi kan också läsa vad som står i Makkabeerboken om förbön för de avlidna. Därför är den viktig, för att vi kan hjälpa själarna i skärselden. Och för att slippa skärselden, för att inte vara osäkra om kanske våra vikter har varit giltiga eller inte, om vi verkligen har varit mottagliga för Guds barmhärtighet, så ger kyrkan i sin godhet som en skattkammare där den tar ut gammalt och nytt. Den tar ut meriterna, Jesus genom sin död på korset och helgonen Maria, inte minst helige Josef, andra helgon, har utverkat meriter genom deras förening med Jesus Kristus och hans lidande och död och uppståndelse. Så vi kan dra safterna av detta, det är avlat. Och Jesus säger till kyrkan, till Petrus och därefter till den kyrkan som Petrus leder: du har himmelrikets nycklar. Vad du stänger här på jorden blir stängt, vad du öppnar blir öppet. Därför tycker vi att kyrkan kan ge oss avlat. Och under det här året, Sankt Josefs år, så har Vatikanen då meddelat att vi kan få avlat under följande förhållanden. Att erhålla avlat innebär att vi alltid måste vara i nådens tillstånd. Så om någon inte är det, måste vi först gå och bikta oss. Därefter ska vi helst gå till mässan och ta emot kommunionen. Om vi tar den avlaten varje dag borde vi göra det. Om inte kyrkan säger i vissa situationer att man behöver inte gå till mässan och ta emot kommunionen för att ta emot den avlaten. Men det kan vara så till exempel att vi tar emot en avlat, vi är i nådens tillstånd låt oss säga, och så går vi till mässan om 2 dagar eller dagen innan vi gör avlaten. Det går också bra. Men i anslutning till avlaten ska man ta emot den heliga kommunionen. Och man ska be i den helige faders intentioner. Någon bön. Oftast brukar det vara Fader vår, var hälsad Maria, trosbekännelsen och ära vare fader. Inte bara för påven, men i hans intentioner. I de påvliga intentionerna. De som blir kungjorda varje månad och varje år. Men även de som påven kan ha i sitt hjärta där han ber och axlar ansvaret för hela kyrkan. Och därefter så finns det något vi ska göra. Det finns avlater vi kan få varje dag till och med.
Men just under Sankt Josefs år så har det delats in i följande kategorier. Meditera, barmhärtighet i den rättfärdiga mannens namn, bön i familjen, bön för ett värdigt arbete, bön för kyrkan som lider och olika högtider där vi firar Josef som ett universellt helgon och även tröst i pandemin. Och då ser kyrkan så här. De troende som deltar i Sankt Josefs år med ett sinne som tar avstånd från all synd. För det, tyvärr nämnde jag det inte i början. Ett äkta krav för avlat är att jag verkligen tar avstånd från all synd. Alltså när jag går ut från biktstolen, vi vet inte om vi kommer falla i samma synd igen. Men jag vill dra bort med roten alla de band som den onde har bundit mig med genom synden. Jag vill ta avstånd från synd. Jag hatar synd. Jag hatar allt som inte är förenligt med kyrkans lära. Jag vill inte gå in i det igen. Jag hatar inte mig själv. Men jag hatar svagheten, synden. Jag vill inte gå in i den. Om vi inte har den inställningen. Om jag tänker, ja, men när jag går ut från kyrkan då ska jag synda igen. Då kan vi tyvärr inte få avlat. I alla fall i den minimala grad vår vilja är kapabel till det. Måste vi ha ett sinne som tar total avstånd från all synd. Kommer kunna ta emot avlaten på olika sätt in i dekretet. Till exempel den som mediterar över bönen Fader vår i 30 minuter. Bönen Fader vår, Josef, en styvfar, lär oss relationen med vår himmelska pappa, vår äkta pappa, Gud, Abba Fader. Så den som mediterar 30 minuter över Fader vår kan erhålla avlat. Vidare, den som ber i familjen. Ber rosenkransen. Och vissa familjer ber den varje dag. Det är väldigt behövligt i dagens värld. Att anförtro sig åt Maria och Josef. Och umgås med Jesus genom att be rosenkransen. Så varje familj som ber rosenkransen. Och är i nådens tillstånd och tar emot kommunionen. Den närmaste tiden vid denna rosenkransbön. Kan erhålla fullständig avlat. Likaså för att poängtera just att Josef levde. Var trolovad med Maria. Levde ett kyskt äktenskap. Josef vill hjälpa de som förbereder sig för äktenskapet. Så alla äkta par, förlåt, så jag fel. Det är 19 mars efter mässorna. Jag är lite trött, jag ber om ursäkt. Jag menar alla de som är förlovade eller alla de som förbereder sig för äktenskap. Om de ber rosenkransen tillsammans. Just intention för deras framtida familjeliv, deras äktenskap. Om kyskhet till bröllopsdagen. De får också erhålla avlat när de ber rosenkransen tillsammans. Istället kanske för att göra något dåligt för att titta på film eller annat. Gå på en dejt, också jättebra. Men ber rosenkransen tillsammans. Förbered er andligt till det viktigaste som kommer hända i ert liv. Äktenskapets sakrament. Barmhärtighet i den rättfärdiga mannens namn. Det står så här. Man kan erhålla avlat genom att utföra en kroppslig eller andlig barmhärtighetsgärning. Enligt den helige Josefs exempel. Som förvaltare av Guds mysterium. Rättfärdighetens dygd som Sankt Josef utövar är barmhärtighetens bud. Då det är Guds barmhärtighet som förverkligar sann rättfärdighet. De som ber hantverkaren i Nasaret för ett värdigt arbete. Att deras arbete ska vara värdigt. Att det är inte självklart i alla delar av världen ska få belöning. Ekonomiskt och på alla sätt för sitt arbete. Men också intention för de som är arbetslösa. För de som till exempel drabbats. Av pandemins situation. Att vi ber för dem. Det räcker att du ber för dem. Genom Sankt Josefs förböner. Du gör en mycket god gärning. Hjälper någon. Andligt. Ibland tänker vi att bönen är det sista vi ska göra. Bönen är det första vi ska göra som kristna. Det är vårt viktigaste vapen. Vårt medel som vi har. Be för någon som är arbetslös. En bön för kyrkan som lider. Man kan erhålla avlat genom att be för den förföljda kyrkan. Nu var påven för inte så länge sedan i Irak. När vi ber för den förföljda kyrkan och för de som till följd av förföljelsen måste fly. För alla flyktingar, migranter, den heliga familjen. Josef med Maria och Josef, Jesus var också flyktingar i Egypten. Avlat ges till de troende som ber den helige Josefs litania. Det är vår latinska tradition. Eller enligt bysantinsk tradition, akatistos till Sankt Josef. Eller en del av denna rätt så långa poetiska sjungna sång. Eller andra böner till den helige Josef. Enligt andra liturgiska traditioner som har officiellt kyrkligt godkännande. Den heliga familjens flykt i Egypten visar att Gud är där människan är i fara. Där människan lider, där han flyr. Där han upplever förkastelse och övergivenhet. Och den helige Josef är ett universellt helgon så påven nämner de två
huvudsakligen den absolut största romerska latinska traditionen och den mindre men också nummer två största inom vår kyrka bysantinska grekiska traditionen, olika devotioner som kan ge oss avlat. Och då är det firandet av Josefs högtid, alltså idag 19 mars, antingen delta i mässan, be litania eller annan godkänd av kyrkan bön. Vidare Josef arbetarens dag den 1 maj, likaså delta i mässan eller någon devotion eller litania till Sankt Josef. Firandet av heliga familjens söndag, söndagen efter jul. För bysantinska katoliker firandet av den helige Josef den trolovade söndag som infaller söndagen efter jul. I den bysantinska traditionen för många är julen den 7 januari enligt juliansk kalender. De som gemensamt i kyrkan, familjen, individuellt eller genom att delta i mässan ärar helgonet varje 19 varje månad. Det är en tradition. Många helgon har en viss dag varje månad de man firar dem och 19 varje månad är Josefs dag. Eller de som också firar varje onsdag. Varje onsdag är också en traditionell dag till helige Josef. De som firar novenan till helige Josef inför hans högtid. Och de som firar hela mars som en särskild månad för den helige Josef. Därför ber vi litanian till honom hela denna månad i vår församling. Det talas också om vad den heliga Teresa sade. Vad påvar som Johannes den 23, Johannes Paulus den andra sade. Vi påminner också att att Josef i litanian kallas för demonernas skräck. Det är en mycket viktig titel där det också visar att när vi ber litanian till honom så håller sig de onda andarna undan. Särskild uppmärksamhet ägnas av de som lider av coronaviruspandemin. I dekretet sägs att den fullständiga avlaten särskilt utvidgas till äldre, sjuka och döende och alla de som av legitima skäl inte kan lämna hemmet. De som ber till den helige Josef för att hedra honom och med tillit till Gud offra de smärtor som de upplever, alltså äldre som kanske inte har möjlighet att prästen kommer med bikt, med kommunion till dem, kan i dessa svåra tider också erhålla fullständig avlat. Och det påtalas också att prästerna ska generöst ge syndernas förlåtelse i bikten till de troende under dessa tider, under detta år, för att man sen ska kunna erhålla fullständig avlat. Låt oss ta till oss denna nåd som kyrkan ger oss, inte se den på ett ytligt sätt, inte tycka att den är konstig, utan acceptera den, ta emot den som ett otroligt nådemedel. En välsignelse som Gud ger till sitt folk genom sin kyrka i dessa svåra tider. Både gällande det sociala, politiska, ideologiska och det som gäller pandemin. Låt oss ta till oss den nåd som Gud vill ge oss detta år. Och bli kompisar, bli vänner med den helige Josef också genom att erhålla avlat genom hans förböner. Sankte Josef, ora pro nobis.